Alltså nu i det här avsnittet är jag faktiskt riktigt pepp och talar framåt. Vi ska spela landskampen, absolut. Vi har en vänskapslandskamp mot Wales. Den ska vi få i världen. Men sen ska vi göra pass and go. Det är så det heter på engelska. De här direktpassen när man... Alltså vi har gjort rätt egentligen. Vi har ju testat båda varianterna. Eller att ta emot och spela vidare så att man själv går i djupet. Eller då att medspelaren passar en med L1 och spricker i djupet och vi passar tillbaka. Men vad jag fattade som, jag var inne och läste lite. Det fanns knappt någon video om det, men på Reddit hittade jag en tråd om det. Och då var det så att man behöver vara hela laget. Och jag vill inte spela massa matcher med hela laget, utan det vi kommer göra är att vi kommer mot en dålig motståndare här. Någonstans under vårsäsongen är någon match. Ta den matchen, dra ner den på amatör. Ni behöver inte se skiten, men jag går in och gör alla djupledspassar. Det är det absolut bästa sättet. Så jag hoppas ni är taggade i alla fall på dagens avsnitt. Det är ju kul att vara tillbaka. Det är alltid roligt att spela in lite Frolovic career mode liksom. Och ni får gärna tumma upp den om det är så, eller prenumerera om det är så att ni är nya på kanalen. Vi ska fortsätta i alla fall med Frolovic. Vi har en bortamatch mot Wales. Se om Bale är med eller han har slutat även i det här karriärläget. Jag skulle gissa att han har det. Men ni ser ju det här till exempel. Lyckade väggspelen i... För att kunna gå till Juve. För sen har vi då 12 av 29 mål. Så vi har fortfarande mycket mål kvar. Så det kan ju bli knivigt att lösa det ändå. Men vem vet, vi kanske har en dunder april. Spelar alla matcher, bara hur mycket mål som helst. Så kanske vi kan sticka till Juve under sommaren redan. Gör en halv säsong i Ajax. Det hade varit riktigt sjukt ändå. Matchdag i alla fall mot Wales. Och Frolovic är trött. Frolovic är ju faktiskt trött. Men Wales-matchen är en intressant... Ja, lite ändå. Det är viktigt att vara het, vara på hugget liksom. Och leverera även i landskamperna så att vi får bra flow här. Så att vi får etablera oss i landslaget. Än om den här turnén ser ut att vara... En turné där många nått bollen av 60% mot Wales, vet jag tusan. Vi gör två mål, det löser vi. Vi gör två mål. Även om den här turnén verkar plockat ut en del spelare som kanske inte vanligtvis startar. Och även låter en del spelare få chansen som kanske inte spelar allt för ofta i landslaget. Men vi ska göra vårt bästa i alla fall i matchen mot Wales. Nu ska vi se om vi kan få Carlos. Nej, du vill inte gå på djupet, men du får tillbaka den ändå. Får tillbaka den ändå. Här spelar vi den vidare kanske. Nej, Poole går in och bryter. Frolovic som känner sig lite ringrostig i början av avsnittet kanske. Cooper ner åt djupet nu. Spelar ut den höger till Stevens. Cooper finns centralt. De har ytterligare spelare som rör sig in mot straffområdet. Klacken går tillbaka till Cooper. Cooper nu med bollen. Ytor går det att gå på. Starfelt försöker bryta. Nej, det är Nilsson är det som spelar. Det var inte Starfelt utan Nilsson. Och nu är det väl jag och Kiese Thelin tror jag. Som är på djupet här. Vi spelar upp den till Jesper Karlsson här då. Är vi involverade nu Nilsson? Det är vi. Karlsson, går du? Du går Karlsson. Du får med dig den också. Och så hade du Kiese med dig också va? Jajamän. Och vi spelar vidare till Kiese. Nej, det spelade vi inte. Vidare. Vi får vi hörnan där. Nej, Shepard plockar upp den. Sätt press då på Locker. Vidare på Poole. Sätt press på Poole. Carlos, du kan inte ligga på det på halvdekis alltså. Nu då. Kolla här då. Jajamän. Vi lyfter ut en lång fin boll. Det där är vackert från Frolovic, där Karlsson dock bygger tillbaka via Agustin. Så tillbaka till Karlsson nu. Olsson. Jag finns. Här ja. Och vi vänder ner och skottar med vänster. Nej, det är så nära att vi får iväg ett avslut. Och då hade det kunnat bli mål. Absolut. Vi ser Frolovic ligger och luktar efter backlinjen lite mer här. Och hade du kunnat valla den vidare så hade det ju varit läckert. Alltså Kiese var inte så... jag tror du kanske försökte spela in den. Men det kändes nästan som du var lite självisk alltså. Tyvärr, det här är en bra boll. Skottet då. Johansson, du tar den. Nickar gör Vigge. Och så är bollen fortsatt i luften. Vem vinner den här då? Det gör vi i slutändan. Bra, kan vi gå på kontring kanske. Men Kiese Thelin, du måste ju våga... Måste våga gå i djup. Vi hade ju ändå en hög walesisk backlinje. Som Carlos, du är med här, bra. Jag går på djupet istället Carlos. Jag går på djupet. Nu då Kiese. Ja, det är faktiskt ingen. Oh, Frollo där ja. Där ja. Curlar den precis utanför. Är ju på jakt efter två mål i den här matchen. Där första kunde ha kommit där, men det gick utanför tyvärr. Oh, Frolovic sätter hög press på Poole. Vart är Carlos? Varför är du så trött redan? Häng inte så djup. Vi behöver till Wales i en träningsmatch. Vi behöver upp och steppa och ge det här på något sätt. 55% har vi exakt i bollen av. Betyg 7,5 ska vi kunna jobba upp när vi också gör två kassar här nu. Kiese Thelin, du passar mig så gör jag det här på egen hand bara.
Nej då, jag lägger ut den till Carlos. Vinn den tillbaka, Carlos. Bra. Rullar vi hem till Emil. Emil bra med boll. Lindelöf till Emil. Hade vi Svanberg in i mitten också. Det är härliga gubbar på plan. Vi är ner och hämtar lite. Alltså jag kan ju tycka att CM-positionen hade varit jäkligt kul att spela egentligen också. Ju mer man får spela striker, desto mer inser man att man saknar att vara involverad i spelet. Där då Frolovic. Nej, tappade boll. Jag kanske skulle ha släppt tidigare. Det kommer ändå vitledda spela in i straffområdet. Här kan det bli någonting. Nu bygger vi upp det återigen. Nilsson spelar tillbaka den till Victor Nilsson Lindelöf. Det är inte enkelt alltså. Det ska inte vara enkelt. Spelar nu i djupet Olsson. Bra, bra. Och så Frollo vidare till Carlos. Ah, det är svagt djupledsspel alltså. Jag måste säga det. Det är 100% Carlos Strandbergs fel. Nej, absolut inte. Istället är det Wales åt andra hållet. Vad händer nu? Så kan vi sätta stopp för det här eller? 64 minuten. Ashworth spelar in ett inlägg som Augustinsson nickar undan. Då kan vi få den vidare bara. Bortåt ska den Holm. Bortåt ska den Holm. Bra spel. Bredda den här. Det känns som det är mycket rödklädda spelare. Alltid runt boll. Vi har liksom svårt att komma upp med spelet. Hallå? Ska ni vara med eller? Vi får rulla den till Vigge så kanske vi ska försöka byta sida. Eller vi har risk att bli utbytt som det är just nu. Nu då Frolovic. Nu då. Och så Kiese Thelin. Det där är en fin boll. Och han är lite seg under dojerna. Men bra försök ändå. Här då Frolovic. Frolovic hittar igenom va? Nej. Locker bryter precis. Ah, är tung att ta sig förbi Locker alltså. Jag tycker vi har lite problem där. Vi får inte så mycket till från Wales. Skulle jag ha två mål och vi har inte gjort ett enda än så länge. Colville istället åt andra hållet. Bra Emil. Nu går vi på kontering. Här kanske vinnarmålet kan komma då. Svanberg, jag går. Lyften hög egentligen, Carlos. Men okej. Okay. Jag har liksom inte fart i gubben. Jag har inte fart. Han är trött. Det är väl där då. Han får spela 90. Janne vill liksom inte byta ut honom. Trots att det är lite bristande spel från Frolovic. Åh, nej. Bra. Är det nu det händer kanske? Jag ser det Kiese. Vi breddar lite på Kiese och sen försöker vi. Men han är ju svintrött Frolovic. Han är tvärtrött alltså. Men det kan bli ett mål ändå. Oh, sök bättre alternativ. Lugna ner dig nu Janne. Kom igen då. Vi sätter hög press va? Och den blåser de av. Vi får inte mer än 0-0 i den här matchen. Dyster lite på så här bitter inledning nästan på matchen. Men vi får ta det och vandra vidare. Och det var det ytterligare en vänskapsmatch? Eller var det klart där? Jag kommer inte ihåg. Spelagenten säger väl ingenting nytt egentligen. Vi fortsätter där. Nej, det är en vänskapsmatch. Nu ska vi se. På kvällförhållet, jag är inte nöjd med det jag sett på sistone. Startaren är långt borta. Jag vet inte om du förtjänar en plats i matchgruppen just nu. Om du ska kunna slå in. Ja, men, och så står det Ajax-tränaren. Men det stämmer ju inte riktigt. För då är det ju Janne som meddelar det. Eller hur? Nej, vi är tillbaka Ajax. Okej. Okay. Ja, det är Svolle i nästa match. Jag tyckte det såg ut som en landslagsdoga först. Så det är Svolle i nästa match med 17 poäng. Det här är exakt en sån match jag menar. Som jag nu ska försöka gå in och göra 73 stycken väggspel. Så jag önskar mig lycka till. Och där mina damer och herrar så är det alltså 2-0 till Ajax mot Svolle. Jag gjorde två mål i början där. Och sen har jag passat som en galning kan jag säga. Om inte det här funkar så vet jag inte riktigt. Nej. Skojar du med mig? Jag kan omöjligt ha spenderat 12 minuter, 15 minuter med någon avblåsning. Och inte få ut någonting av det där, att spelet skulle krascha. Du måste skämta med mig nu. Om det är liksom, om vi är på landslagskamp mot Wales igen nu, då tappar jag det totalt alltså. Då är det helt, det är tabellen, vänta, vad har vi nästa match? Vad har vi nästa match? Mitt proffssäsongkalender. Det är Svolle. Det är helt sjukt. Yeah. Alltså, löser det sig inte nu. 1-0 för Frolovic, ett mål. Så då lägger jag ner det här. Då blir det ju ingenting. Nu kan det ju inte krascha igen. Fortsätt. Ja, tack. Och jag hoppas verkligen att jag gjort rätt med pass nu. Jag passade något så brutalt mycket. Jag passade något så in i bomben mycket. Kom igen nu. Snälla någon. Du skämtar! Och det går bara att göra när man spelar hela laget.
Ja, då får vi spela laghöjdpunkter i en match eller någonting och bara göra en till eller något sånt där. Det löser vi, det får vi fixa. Det där är ju faktiskt det sjukaste att vi inte löser det där, alltså att vi har en ifrån väggspel. Du skojar. Det var verkligen kul att se matchen idag. Tydligen är det, okej, avskedspresent till Passver. Passver kommer lägga skorna på hyllan. Den är vi med och köper såklart. Bra insats i matchen också. Amen. Bolltrollarpoäng. Måste fortsätta utvecklas som spelare. Investeringar har vi fått. Avkastning. Kolla. 195 000, så vi har 314 000 just nu. Investera i sportutrustning för 280. Det gör vi. 60 dagar på den. Det kanske var en onödig grej att köpa, men så blev det. Ödmjuk var vi där. Och då ska vi se dramatiskt mål av Frolovic i slutet av matchen. Så då har vi ytterligare en match här då mot Excelsior. Och då gör vi så att vi simulerar precis som vanligt träning. Det blir ett speciellt avsnitt det här. Nej, med tanke på att vi behöver göra på det här sättet. Men vi är alltså då 72 av 73 där. Matchdag mot Excelsior. Och om vi styr hela laget i den här matchen då. Vi ska också såklart ta bort nybörjare. Det här kan vi köra världsklass på liksom som vi har gjort innan. Så in med match och världsklass som vi har lirat på innan. Jag tycker det är rätt lagom nivå för Frolovic. Och vi får styra hela laget den här matchen. Kameravinkeln var lite så här mumbo jumbo, men det kanske kan vara så, tänker jag. Det kanske kan vara så. Ska vi se om vi lyckas vinna som gör tre mål, vill de det? Det här är alltså kameravinkeln som vi jobbar. Men om vi gör så här då, då borde det vara check där egentligen. Okej. Nu var det inte nybörjare på. De går ju faktiskt fram och bryter de här bollarna. Ja. Uddenäs. Men det viktigaste är att vi bara gör klart de där grejerna. Och sen kan vi försöka vinna matchen som hela här då. Så nu får han tillbaka den, Bergwijn. Och så igen, va? Där, ja. Då borde det vara klart. Men det är inte riktigt är säker på. Jag tror det är de som ska börja med boll. Och vi är den som väggar. Men jag gjorde också en halvlek där... Jag ska visa er, jag gjorde en halvlek där jag var den som var mottagare istället, så att vi gjorde så här. Och så är det jag som sticker i djupet. Och så får jag tillbaka den så. Men då borde det vara klart där också. Så är liksom. Men vi testar så här också. Vi testar så här, Van de Boomen. Får tillbaka den där. Bra, då är det game time. Nu är det game time, nu måste vi ha gjort tillräckligt. Här skickar vi in på Frolovic. Nicken då? Kolla nu när vi chippar över oss själva. Nej, det gjorde vi inte. Kul att spela från den här vinkeln. På ett sätt, bara ta en match här. Och ni förstår ju anledningen varför. Att det blir av den här anledningen liksom. Men vi skickar in den. Ska vi se, hörnvariant. Det blir mål! Vi är 1-0 med Sosa. Gott att se, 1-0 till Ajax. Berius jobbar här, Frolovic. Kommer på möte, Frolovic. Tar sig förbi sin gubbe. Skottet, Videll blockar, tror jag. Och sen försvann den ut ur. Och vi skickar kort det, Pizarro där. Frolovic får den centralt. Frolovic då, skottet i mål. Rakt upp i krysset på Frollo. Och vi har 2-0 till Ajax i den här matchen. Och det är dominans givetvis. 26 minuter in och det är 2-0. Jösses, vänta, var det där mål? Förlåt. Från och med nu... Så, när vi styr bara Frolovic är världsklass kanon att lira på. Det är en lagom nivå. Men när vi styr hela laget så är det ju svinlätt. Det var inte riktigt meningen där. Ni ser ju trivelan från honom. 23 meter, den är hur vacker som helst. Men det är också... Det blev lite väl lätt om jag ska vara ärlig. Så låt oss, vi gör ytterligare en grej. Vi låter bara den här matchen gå till sitt slut helt enkelt. 3-0 är alldeles lagom. Och där är matchen slut. Okej, det här blir ett väldigt märkligt avsnitt. Men det är för att vi ska klara det här och vi behöver klara det här. Och jag vill ändå ta med er någonstans på resan, men ni har inte fått se så mycket gameplay egentligen. Vi löser alla tre där och vi gjorde inte mer än två mål med Frollo. Det hade vi kunnat gjort ändå. Kom igen nu. Yes. Det där är check. Också att vi hade gånger två där på scoutbonus. Då så. Då har vi gjort liksom det där. 17 av 29 mål har vi också. Så det finns ju ändå på det här. Vänta nu, har vi... Kolla meddelanden, nu ska vi se här. Du kanske bör fundera på att gå till en ny klubb på uppgång. Någonstans där folk verkligen kommer lägga märke till det. Jag funderar lite, ska vi ta ett snack? Till rekommendationer.
till rekommendationer. Hon vill att du går till Palace, till Lazio, till Benfica eller till Roma nu. Så de vill ju ändå att vi, okej, okay, att vi då ska, det gillar man ju ändå, det är ändå kul att höra. Men vår väg är ju Juventus. Och vi förhandlar ju där om lön. Förhandling pågår sedan just nu och vi har låst upp rätt mycket där. Men vi har fortfarande mål, dra inte allt för stora. Månadens spelare är det du vill bli varje månad. Har vi blivit det igen? Och så ska vi till beslut. Bra insats i matchen. Då tar vi bolltrollar poäng. Du utsätter månadens spelare. Då ska vi se. Bolltrollar ensam varje. Skicka ut pressmeddelande. Och sen var med i en dokumentärserie om Ajax. Se där ja. Så får vi också 50 000 där. Vi har 210 000 att göra. Och den pågår ju. Men en ny har kommit här. Klädmärke, medel. Den tror jag var ny i alla fall. Ska vi investera i ett klädmärke? Eller är det annan shopping vi kanske vill göra? Vi kanske vill göra klart någonting mer här. Nu har vi ju tagit mycket av de här andra. Så språkcoach skulle vi ju kunna ta här. Får vi den check. Och så har vi stylisten. Absolut. Vi splashar pengar till höger och vänster. Så har vi även sociala medier där. Har vi någon mer kvar? Okej, den också. Bygg en pool hemma. Precis att vi hade råd med den. Har vi gjort alla då? Jag tror det. Snyggt. Och vi har 325 euro kvar. Det var inte mycket att hänga i gran, du. Njuta stunden, låt mig sköta resten. Kommersiella möjligheter, bla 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 bla. Men, det här är intressant. Hallå. Helt ärligt. Vi har alltså match mot Ajax. Vi är i kvartsfinal i Europa League. Och vi har kvartsfinal mot Liverpool. Vi är Ajax. Jag är ju dum på riktigt. Men det är okej. Okay. Det är Liverpool. I en bäst av två. Hur ställer vi oss till det här? Alltså, vart någonstans befinner vi oss i hierarkin när vi ska möta Liverpool? Är det svinsvårt eller? Eller är det inte alls svårt? Det är frågan. Vi har kvartsfinal i alla fall. Det är game day, Europa League, det är Ajax mot Liverpool. Och nu ska vi då återigen styra Frolovic. Och det här känns bra att vi är tillbaka på Frollo. Nu är tillbaka till Frollo. Nu är det precis som det ska vara. Och det här är en viktig match alltså. Här ska vi lägga fullt fokus. Nu har vi äntligen låst upp den där grejen. Vad skönt att vi bara kan släppa den och kasta den ur världen. Okej, Frolovic. Nu är det redo för match, eller hur? Jajamän. Bollinnehav 60% på Liverpool kommer vi inte ha. 8,5 i betyg, absolut. Absolut, det tror jag. De spelar i sin lila dress. De har Salah, de har Nunez. Och vem har de med längst upp? De har Luis Diaz, det är deras trio längst fram. Som ska försöka göra kaos med vår backlinje. Men förhoppningsvis är det vi som kan leverera åt andra hållet istället. Den är fin bollen, Berius går där. Berius bra, Berius lägg in då. Lägg in då, och så Frolovic. Det fanns någonting där ändå. Det fanns ändå någonting, Frolovic får fokusera istället på att jobba hemåt. Frågan är, kommer vi bli totalt överkörda här eller? Det är en fin boll, inte Darwin Nunes. Fri är han, stolpe brukar han skjuta. Vi får se sen den här gången, skottet kommer. Rulli räddar. Viktig räddning av den. Och det finns ingen riktig slutprodukt i Darwin Nunez. Här är även Klopp kvar. 2024. Det stämmer ju för sig, men det är... Kan vi funda den bara? Funda den gänget. Bra. Vi får se om de följer verkligheten och att han lämnar efter säsong. Förmodligen inte. Förmodligen inte. Jag tror inte tränare byter så mycket i det här. Oh, Darwin nu då. Skottet. Rulli igen. 2-0 till Rulli mot Darwin Nunez. Och han kan vara hur sur han vill, Jürgen. Han kan vara hur sur han vill. Men än så länge inga mål. Vi får återigen försvara här på hörnan, ska vi se. McAllister till Salah. Salah då, en kort variant. Salah försöker göra sin gubbe. Vi tar över bollen istället. Pizarro nu, är det kontring från Ajax håll? Kontring från Ajax håll, möjligtvis. Där har Bergwijn, du spelar till mig. Amen. Och jag blir totalt utplockad av Van Dijk. Jösses alltså. Jösses, han bara hade ju mig i sin ficka alltså. Otroligt. Kan det bli någonting här nu då? Bergwijn. Bergwijn. Oh, jag låg väl lite offside kanske. Nu spelar du in den. Kom igen då. Och skottet. Frolovic. Nej, det är precis utanför. Nära, nära, skriker coach. Oh, tack du. Vi tog i, alltså vi tog nog i allt vad vi hade där. Alisson hade svårt att ha koll på den, men ja, det hjälper ju inte om det 100% av dem spelar kort. Jajamän, vad vi var nära på att läsa den. Det där var väldigt, väldigt nära på att vi, alltså Liverpool höll på att göra bort sig totalt. För vi klev upp, snudd på, perfekt timing.
Men ja, alltså, han får ju bara kliva där. Han får ju bara kliva där, Robertson. Här finns vi. Det här med väggpassar har de tröttnat på kanske. Det har varit några stycken i de här matcherna som har varit senat. Oh! Ja, vi rör oss in centralt. Som den pjäs vi ändå är, va? Så hade vi hoppats på en pass, men icke. Och Frolovic får återigen bara chilla ner lite grann. Det är en lång match. Bra. Bra gänget. Vi kan ju lyfta igen. Att vi har 0-0 efter 32 minuter. Visst, det är hemmaplan. Det är ju här någonstans vi måste... Oj! Nej, okej. Van Dijk bara vänta på att Frolovic skulle göra missen. Så, den är fin. Berghuis då? Nej! Ah, det där var synd. Då Gravenberg kan transportera över stora ytor. Kan han spela den vidare också? Nej, vi bryter återigen högt. Tahirovic? Jajamän. Inte dit egentligen jag ville ha den. Men vi får tillbaka den kanske. Berghuis då? Och så tar vi med oss den. Spela ut den till honom då. Han finns där. Spelar tillbaka den där. En klassisk. Nej. Vi tar in den där. Och där då. Skottet i mål. Så ja. Frolovic gör mål på Alisson. Vi springer ett varv förbi honom bara. Smackar till bollen. Och nu kan vi väl fira. Nu kan vi fira som Frolovic gör. Genom att spänna upp ickorna. Och jubla lite grann. Se där ja. Vi gör alltså mål hemma mot Liverpool i Europa League. Och vi tar oss förbi Van Dijk som går bort sig. Och Frolovic kan äta. Vad är det här? Hallå? Det här är ju faktiskt en match som är värd att ta med sig in i... Oj. Det är långt ifrån slut, jag vet. Det är jättelångt ifrån slut. Och vi måste behöva förbättra vår timing ytterligare. Givetvis, men... Vi har gjort ett mål nu. Och det är ju svinbra. Van de Boomen. Spelar den igen där då? Här då? Kolla! Mot Van Dijk! Frolovic! Utan vinkel! Grön! Får ändå en hörna från den. På tilläggstid. Vi har Van Dijk mot oss. Men det hindrar inte Frollo. Som laddar för skott. Det gjorde han. Kommer domaren blåsa kanske. Vi behöver lyfta in. Ja, vi går till halvtid vila. Vi leder med 1-0. Till Frolovics mål. I 42 minuten. Mot Liverpool hemma. Det är bra. Det är väldigt, väldigt bra. Ska vi se då. Gravenberg till McAllister. Nu jobbar vi efter på ett bra sätt ju. Bra Frollo. Även om inte det gick hela vägen. Men visar ändå på lite laganda. McAllister nu försöker bygga via centralen. Spelar tillbaka till Salah som rörde sig inåt mitten. Och här jobbar vi. Vi behöver inte jobba för långt ner. Darwin Nunez försöker. Han skjuter på allt. Precis som i verkligheten skjuter han banne mig på allt. Bra. Bra Tahirovic. Vart har ni att spela nu då? Ja, du spelar in en central till mig. Okej. Okay. Berghuis. Det där är svagt. Svagt från Frolovic. Oh, Salah istället åt andra hållet. Salah nu på kanten. Försöker såklart leta sin vänsterfot. Tryngas ner istället. Bra försvarsspel. Carvajal har gått till Liverpool tydligen. Det var en värvning jag inte såg komma. Okej, Carvajal pillar också ut den över kortlinjen. Undrar vad det är för byte liksom. Zoboslaj kommer in. Men Carvajal. Okej. Skickar du lång rulle? Du väljer den. Eller lång skickar du, men till fel adress. Vi jobbar hem på Luis Diaz. Och det där är en fin chip in på Darwin. Som skjuter, som sagt, på allt. Det är liksom... Om ni lägger vägg där så hade ni ju kunnat. Men, nej. Van de Boomen. Det är synd alltså. Jag ber ju inte om, men den går ju till mig ändå. Darwin Nunez. Vi ser vad han gör nu. Laddar han en skott till, han är helt otrolig ändå. Bra, Berghuis. Och du får tillbaka. Zoboslaj jobbar vi i kapp nu. Vi tog hemjobb, eller hur? Salah och rulle igen. Rulle har varit otroligt bra i den här matchen. Det får man igenom verkligen. Vem bytte de ut? Vem var det som kom in? Ja, det är Avila för vår del, men för deras del. Och vart är boll? Hallå? Ändå? Jaha. Var det ändå det? Eller? Ni måste ha det. Ja. Kom igen då, Rulli. Skicka den på mig. Nej. Jag vill ha. Jag tar med mig den. Jag lugnar ner. Det är chill. Jag finns igen, Avila. Berghuis, det där var en svår pass, men det är chill. Det är lugnt. Bra Tahiro. Vilket fint spel. Och så jag ser dig. Jag trodde du hade farten med dig. Konate kan rulla hem till Alisson. Som fortsätter spela kort. Vi täcker här ytan då. När Carvajal försöker vända hemåt. Ja, det är smart spelat alltså. McAllister fint i Salah.
Salah efter högerkanten nu. 10 minuter kvar i den här matchen. Håller vi det här nu så vore det väldigt, väldigt bra. Carvalho spelar vidare till Salah möjligtvis. Högerkanten nu. Salah vill såklart hitta vänstern. Vill såklart hitta vänstern. Skottet rullar, gör en otrolig räddning. En oerhört vass räddning från Rullo. I det där läget som gör att vi fortfarande håller ledningen. Kom igen, håll det här nu. McAllister. Vart är vår gubbe liksom? Vem ska vi hålla ens? Nuno Mendes. Är det PSG Mendes? Alltså Liverpool har ju inte snålat i transferfönstret om det är så. Oj, oj, oj. Salah går upp och försöker göra en bicicleta med höger. Rulle, jag finns. Jag vinner ju den nickduellen, det vet du ju. Om du hade satt den på mig, det vill säga. Men det gjorde du inte. Hade du lagt den på mig så hade jag ju löst det där. Nu ska vi istället jobba i kapp Luis Diaz här. Vi jobbar ner på Robertson också. Ska vi ta en glidtackling? Nej. Tydligen så blev det inte vår gubbe. Det här skottet är Rulle. Han är makalös, Rulle, i den här matchen. Det är bara att tacka och ta emot för att han håller oss kvar i matchen. Det borde stå både 2 och 3 till Liverpool om inte det vore så att vår argentinske målvakt är brutalt bra. Nu kommer sista då på tilläggstid. Håll det här nu. Nicka undan. Bra Medic. Här då. Bra Vos. Och så släpper du ut det till mig. Amen. Och vi vinner! Vi vinner med 1-0 och tar med oss målskillnaden in i returmatchen på Anfield som kommer såklart bli hur tuff som helst. Men att vi vinner gör ju ändå att vi har liksom... Vi har möjligheten att lösa det. Så bra, bra. Oh, gud vad gött. Glad blir man ju såklart. Fortsätter det här. Braga slår Häcken. Där är det kanske slut då för Hisingslaget. Vi klarade 2-3 målsättningar. Jag tror det var bollinnehavet som failade, skulle jag gissa. Vilket inte är helt otippat. Grattis till avancemanget. Njut av stunden. Alla vill prata med dig just nu, verkar det som. Men vadå, det är ju bäst av 2. Laget är vidare i turneringen. Mitt eget spel fungerar så bra, bla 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 bla. Men jag fattar inte riktigt. Jag fattar inte riktigt, vadå? Är det bugg? Jag menar det, vi har ju match igen mot Liverpool. Alltså vi har ju, hur många matcher har vi kvar? 1, 2, 3 4 ligamatcher kvar. Oh, det är inte supermycket faktiskt. Det är det ju inte, det är inte supermycket. Hur var det förresten med träning? Kan ni skriva det, ni som kollar i kommentarerna? Någon skriver nu, så hinner jag innan jag spelar in nästa avsnitt. Hur var det med träning under sommaren? Vad skulle man simulera till varje gång? En vecka fram i tid, måndag, eller hur var det? Det var ju någonting sånt. Notiser, investering, redo. Den har vi gjort redan. Det är bra, Elijah Burt. Personligheten där, smack, smack. 81 i rating, snart 82 på gubben. Undrar om vi löser det mot Liverpool. Det hade varit mäktigt ju. Oavsett vad så är i alla fall dagens avsnitt slut. Det blev lite speciellt avsnitt i och med att vi löste det här grejen för att kunna ta oss till Juventus. Så nu är det... Vad många mål hade vi... Vad sa jag? Jag bara summerar här. Vad många mål hade vi för Juve? Skapade mål 19 och 29. 10 mål kvar. Helt enkelt för att ta sig ett skapade mål. Jag antar att det är... Alltså att vi gör målet. Eller? Det kanske inte är det. Det kanske inte räcker. Men i alla fall, skapade mål 10. Gör vi det så tar vi oss till Juventus. Och det är bara 5 mål egentligen nu i och med att det är någon scout-bonus på. Så vi får väl helt enkelt gå in och dominera i nästa match mot Liverpool. Så kanske vi kan lösa det redan till sommaren. Vi får se. Oavsett så får ni ha en fortsatt trevlig dag. Tack så jättemycket för att ni har kollat på videon. Och vi hörs på återseende. Ta hand om er. Hej!